Hej Eva, jag heter Sofia Palm och jag är mamma till Elias och Lukas. Jag har ju fått en skrivelse från dig. För där du skriver, du har inkommit till enskild årsdavantör med skrivelser enligt ovan. Som svar gällande dina skrivelser hänvisar vi till någonting som inte har med något att göra. Jag har ju klagat på att ni inte gör det som är bäst för mina barn eller mig eller någon i familjen. Och att ni är delaktiga till felaktig myndighetsutövning. Och att ni inte tillåter mina barn få ha någon kontakt med mig. Och att ni skickar lögnaktiga rapporter till Skatteverket. Som jag inte ens vet vad ni har anklagat mig för dit. Och ingen endaste människa och alla människor där hos er vet om att jag har ingen kontakt med mina barn. Att jag har aldrig utsatt mina barn för något form av brott. Att jag aldrig har jagat eller varit ute efter mina barn på något sätt. Utan jag har vänt mig till er gång på gång på gång för att ni ska släppa taget om att använda och missbruka er makt i förhållande till mina barn. Ja. Och varför tar ni inte hänsyn till det? För ni har ju faktiskt ansvar. Alltså, så här är det. Barnen har rätt att ha umgänge med sin mamma. Och med varann. Jag vet inte vad som händer med barnen alls. Nej. Och ni gömmer barnen. Du är inte vårdnadshavare längre heller. Vad sa du? Du är inte vårdnadshavare. Och jag är mamma. Och enligt 14 paragrafen LVU så står det att barn har rätt till umgänge med sin mamma. Föräldrar. Ja, enligt mänskliga rättigheter har barn rätt till vad heter det, nära relation till sin familj. Ja. Men du, Sofia, får jag fråga, jag tänker så här, för jag förstår att du är väldigt missnöjd på handläggningen som har varit här för enskilda år som fortfarande är. Ja. Har du vänt dig till IVO för att klaga på? Jag tänker, ja, absolut, absolut. Du får ett svar, men att du ändå har... Ni har, alltså IVO säger att det är ni som ska utreda. Jag tänker, du har ju fått svaren från oss och vi har inte så mycket mer att tillägga till det. Så ni tänker att ni ska stjäla barn, och misshandla mig? Det är er lösning på det här, eller? Alltså jag kan inte gå in i den diskussionen med dig så, för det är inte den uppfattningen vi har. Men alltså det är det som är så här, om du inte känner att du kommer vidare här från oss och inte nöjd med det svaret vi får, då är det till och jag måste hänvisa dig ändå, även om du har varit i kontakt med dem. Ja, men jag pratar ju med dig nu. Och på vilket sätt hjälper du mig, menar du, just här och nu? Genom att ge dig det svaret du får nu. Att jag har ingenting annat att tillägga än det vi har skickat till dig. Så ni kommer, hålla barnen från mig? Är det det du menar? Att ni kommer fortsätta gömma mina två barn från sin mamma och hela deras familj? Ni kommer fortsätta gömma dem när ni vet att det inte finns någonting? Ni har inte en endaste uppgift om att det finns någonting jag har gjort mot barnen förutom att jag vänt mig till er och fått ansökt om stöd och hjälp. Mm. Men jag tänker, det här är ju inte första gången du vänder dig till oss. Och du har nog pratat också med väldigt många andra. Vad spelar det för roll? Alltså ärligt talat, vad spelar det för roll? Varför pratar du om jag har vänt mig till er? Men ni har tagit mina barn. Du är chef och ansvarig för att du har tagit mina barn, eller hur? Och då har du ingenting mer att tillägga till mig, så du ska röva bort mina barn och så ska du inte tillägga någonting på det, eller? Sofia, jag tänker att vi får avsluta det här samtalet nu, för det är inte proportionligt till vad det är som har skett i ärendet. Du har ju också varit delaktig under en längre tid. Har inte varit delaktig sen? Ja, men snälla, varje samtal jag har med socialtjänsten är så här. Ja. Vänd dig till IVO, jag har inget mer att säga, vi kommer inte längre, det är vår bedömning. Vi kommer göra vad vi vill, vi kommer trampa på dig, vi kommer trampa på dina barn. Vi missbrukar vår makt till absolut extra hög nivå, bara för att vi irriterar oss på dig. Vi ska använda en hel myndighet, varenda chef, hela nämnden, varenda människa som vi har tillgång till, bara för att kämpa mot dig. Bara för att kämpa mot dig. På vilket sätt tänker du att du vill samarbeta när jag kommer och jag säger att jag är missnöjd. Och du säger, ja men vänd dig till IVO. Det är det enda du kommer med.
Jag tänker så här, nu avslutar jag det här samtalet, för det jag får, det är ett antal påståenden från dig som jag varken tycker kompetera eller på något sätt kunna hålla med om. För det är inte frågor jag får från dig, det är påståenden hur det har handlagt. Och då jag måste hänvisa dig i så fall, är du missnöjd med vår handläggning och du anser att du inte kommer någonstans vidare för oss, då är det till IVO man ska vända sig, som är våran tillsynsmyndighet. Men IVO säger att ni ska först utreda själva. Ja, har jag inget i Jörgen-nummer? Jag kan inte svara för vad de har sagt till dig. Men du har ju också inkommit. Men vi har svarat dig skriftligen flera gånger också på dina frågor. Ni har inte utrett någonting, snälla. Ni säger bara att vi har gjort rätt. Ni har inte tagit hänsyn till vad jag säger alls. Det har ni aldrig någonsin gjort. Någonsin. Precis som Älvsbyn. Ni beter er precis som... Alltså, Älvsbyn. Där har det stängts av en mängd handläggare för att där har det kommit fram till att de har tagit 3 barn i 3 år på grund av lögner. Precis som ni håller på. Jag kan inte kommentera vad Älvsbyn har... Nej, jag kan kommentera vad ni gör mot mig. Förlåt. Jag kan ju kommentera vad ni gör mot mig. För det, ja. Ni gör det här för att ni är emot mig specifikt. Och så använder ni barnen som vapen. Ni skapar konflikter. Ni vägrar att mötas. Ni vägrar ha en dialog. Ni vägrar göra om och göra rätt. Ni vägrar göra det som krävs av er. Ni vägrar. Ni vägrar göra det som krävs av er. Men jag tänker så här, vi har svarat dig flera gånger. Nej. Ja. Nej, men alltså ett svar där det säger så här. Alltså kolla. Du har svarat, du har inkommit till enskild årsdavantör stadstidsförvaltning med skrivelser enligt ovan. Som svar gällande dina skrivelser hänvisas till förvaltnings tidigare skickade svar. Vad är det för svar? Det har väl ingenting med att göra om barnen får träffa mig eller inte. Det har väl ingenting att göra med mänskliga rättigheter. Det har väl ingenting att göra med umgänge överhuvudtaget. Det har väl ingenting att göra med alla falska anklagelser som ni riktar mot mig. Eller? Ja, men det är ju din uppfattning att vi har gjort det. Ja, men ni kan ju motbevisa att ni inte har gjort det, snälla. Ni kan inte bara sitta och säga, ja det är din uppfattning. Ja, men alltså om ni... Jag tänker nu, vet du vad Sofia, vi behöver avsluta det här samtalet. Varför? Varför ska vi avsluta samtalet? Jag har inget svar att ge dig. Du har våran uppfattning om mig. Vad är er uppfattning att ni ska gömma mina barn? Vad är er uppfattning? Att ni ska gömma mina barn och missbruka er makt. Vad är uppfattningen? Sofia, nu kommer jag avsluta det här samtalet. Så att jag hänvisar dig återigen. Om du är missnöjd med vår handläggning härifrån och du också inte heller part i ärendet. Då ber jag dig vända dig till IVO. Men ni ska, men snälla, men ni ska ta hänsyn till att barnen har rätt till umgänge med sina föräldrar. Varför tar ni inte hänsyn till det? Det är den uppfattningen du har att vi inte gör och vi tar har en annan uppfattning om det. Och det är där jag menar på. Om inte du är nöjd med det rätt svaren du får från oss. Får ja, men ni har ju inte din uppfattning. Du säger vi har en annan uppfattning. Ni säger ju inte vad uppfattningen är. Jag kommer inte diskutera ärendet med dig. Vad sa du? Du och jag kommer ingen vart längre i det här samtalet. Så att jag ber dig att nu får vi avsluta det här. Ja, men alltså på vilket sätt menar du att du tar ansvar för din skyldighet som tjänsteman? Som är ansvarig enhetschef för mina 2 barn. Och jag har inte fått träffa barnen på 2 år. Och barnen har inte fått träffa sin mamma på 2 år. Hur? Hur tar du ansvar menar du? Men du Sofia, jag har gett dig svar. Och du har också fått samma svar tidigare. Gå till IVO är ditt svar. Det är ditt enda svar. Men ni har ju skyldigheter. Du vet att ni har skyldigheter. Du vet att ni har utredningsskyldighet. Vet du vad? Jag hänvisar. Nu avslutar jag det här samtalet. Amen. Att du vet. Ja. Du avslutar samtalet för att varför? För att du inte vill ta ansvar eller varför? Du har redan fått svar ifrån oss. Du, ditt svar var vänd dig till IVO. Vi tar inget ansvar var ditt svar. Snälla. Vi kommer inte längre. Nu, jag hör knappt vad det du säger. Hör jag att du är väldigt upprörd. Men du och jag, vi kommer inte vidare i det här samtalet. Så att jag tänker att vi avslutar det nu.
Vem ska ta ansvar om du vägrar ta ansvar? Det är din uppfattning att det är så, men vi har vår bedömning i ärendet och du är heller inte part i ärendet. Jag är mamma. Ja, du är mamma, men du är inte vårdnadshavare. Och? Det är en stor skillnad. Vårdnadshavare har du rätt insyn i barnens ärende. Det har inte du. Men barnen har rätt att ha umgänge med sin mamma. Barnen har rätt att ha umgänge med sin mamma. Barnen har rätt att få vara med sin mamma. Oavsett om ni har gjort en utredning som bidrog till att jag förlorade vårdnaden. Ja, det är din uppfattning vad du har. Och det är därför jag menar, du har varit i process både med familjerätten och med barn och ungdom. Och är det sammantaget att du inte är nöjd med handläggningen, då får jag be dig att du måste vänta ut någon annanstans för att få det granskat. Men ni ska ju först och främst göra ert uppdrag. Eller hur? Ja. Ja, men Sofia, vi kommer inte längre i det här samtalet. Vi har inte kommit någon vart, snälla. Vi har inte kommit någon vart. Ja. Det första hon sa var... jag lägger upp den där filmen. Jag kommer lägga upp den där filmen. Det där är enhetschef på Enskild Årsdavantör. Ja, hon klickade såklart. Ja, hon sa bara ring till Ivo. Och så vet de ju mycket väl att Ivo gör ingenting. De är ju fullt medvetna om att Ivo inte gör ett jävla jota.